Häng med mig, jag ska resa med tåg till Bergen och tillbaka med en av Nordens vackraste järnvägar, Bergenbanan, på lätt svenska såklart. Jag sitter och väntar på mitt nattåg från Oslo till Bergen. Tåget avgår 23.03 från spår 3. Jag går till plattformen. Hej då Oslo! Inne i tåget är det som vanligt bagagehyllor och säten. Vi börjar rulla. På det här tåget finns det möjlighet att köpa en egen kupé, men jag var lite snål och sov på sätena så här. Tåget kommer fram till Bergen klockan 6 på morgonen. Jag tar min väska från hyllan. Jag går mot utgången. Jag kliver av tåget. Vi planerar att spendera en hel dag i Bergen. Men jag har ett problem. Jag råkade låsa min väska och nu går inte låset att öppna. Så jag var tvungen att pilla i låset med en kniv. Men det löste sig till slut. Vi måste förvara vårt bagage någonstans. Så jag bestämde mig för att använda förvaringsskåpen på stationen. Jag följer instruktionerna på skärmen och betalar. Jag sätter in mitt kort och slår in koden. Jag tar ut mitt kort och nu får jag ett kvitto. Luckan är öppen och jag kan sätta in mina väskor i skåpet. Jag stänger luckan. Vi startar vår promenad vid stationen och videon om Bergen kan du se på min kanal. På eftermiddagen kommer jag tillbaka och hämtar mina väskor. Jag går till hotellet och checkar in. Det finns ingen receptionist så jag checkar in mig i en automat. För att få nycklar måste man skanna sin legitimation. Jag blippar kortet för att komma in. Vi sover över på hotellet innan vi åker tillbaka. Det är praktiskt med ett kök. På morgonen checkar jag ut från hotellet i automaten. Jag är taggad inför resan, precis som alla andra passagerare. Jag kliver ombord på tåget. Och väskan ska förstås på hyllan igen. Vilken bra träning. I början ser man inte något speciellt, så jag passar på att äta frukost. Vi passerar Hardangerfjorden, men man hinner inte se så mycket eftersom man åker genom tunnlar hela tiden. Det här är i mars så lite snö ligger kvar. Det är så himla vackert och det enda man vill göra är att titta ut genom fönstret. Vi passerar vackra sjöar, omringade av små byar. Det börjar bli lite kallare. Här ligger det is på sjön. Landskapet börjar förändras. Vi åker högre upp i bergen och här är det mer snö. Här växer det också fler barrträd. Små bäckar är fortfarande täckta av is. Det finns flera ord för att beskriva en fantastisk utsikt. Man kan till exempel använda adjektiv som häpnadsväckande, förbluffande, otrolig, spektakulär, fascinerande, blickfångande, otrolig, underbar, sagolik, osannolik, imponerande, storslagen, vacker, slående, enastående, bedårande, magisk. Jag kunde inte låta bli att filma allt vi åkte förbi. Man kunde nästan inte titta bort från fönstret. Nu närmar vi oss Myrdal. Landskapet förändras. Det blir mer snö och färre träd. Vi kommer upp på högre höjd och naturen blir mer karg och öppen. Nu är vi framme i Myrdal. Myrdal ligger på 866 meter över havet. Här kan man byta till Flåmsbanan, en av världens brantaste och mest kända tåglinjer.
Vi kommer ännu högre upp i fjällen och landskapet blir allt mer öppet. Här ser vi människor som åker skidor med en kite. Det kallas snowkiting. De använder vinden för att ta sig fram över snön. Nu är vi framme i Finse, en av de mest kända stationerna på hela Bergenbanan. Finse ligger på 1222 meter över havet och är den högsta belägna stationen i Norge. Vi befinner oss mitt på Hardangervidda, Europas största högfjällsplatå. Landskapet är öppet och nästan helt utan träd. Här kan det ligga snö stora delar av året och vädret kan förändras väldigt snabbt. Många människor kommer hit för att åka skidor. Från Finse tar det ungefär 3 timmar till Oslo. Titta vad vackert det är. Här börjar naturen likna den svenska. På tåget finns det också ett café. Jag köper något att dricka. Vi åker förbi flera älvar, sjöar och skog. Snart är vi framme i Oslo. På tåget finns också ett lekrum för alla leksugna barn. Men nu är min resa slut. Prenumerera på min kanal om du vill lära dig mer svenska.